Hei tid, så det atter her vi har nødgen parste av Gjerstamål. Og vi det Anja Hansen som tar seg av det tekniske, tar opp og redigere. Og så det Paul Ferre, og så Kjolver Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamål, ja, nå har vi nok så ofte spurt dette sammen, men jeg får spørre Paul en affær. Hva ligger det her av Gjersta i det, Paul? Ja, det var jo Ja, det var nok til i morgen etter verset kom til meg. Mitt svær stilla breie. Særande i år vek røye. Det i år til 15:8, og så heter det her i Salmen 2:38. Jeg skal lære til og vise der veien, og du skal genka. Jeg skal lette der ravia hitja til. Og hatt det løtte så tankene der inn og etter her, at mitt svær stilla brei. Og mine hoksaner har alltid vært til at jeg anker skjærende vi med, så kommer brei opp i mer, og så lærte jeg han vite det som er mening om det som han sier. Men så lærte jeg Herren med noe helt annet. Og det ikke nu, altså. Det bare at det kommer frem at det nu. Ja, til grunn til at man sånn bruk for det, ja. Det at det sinnade Kristus her. Det er skjønst og jakken og ta hele anden slipper virka og jakken. Og færre kom bære vilja og virka til sånn gav vilja. Og det var nok så kjass som tilgangt, og det hei i møgn og løyve. Det som godt skjer alle tøyene, det det at han ender nødger okkom. Det fra det, ja. Ja. Og det en det dagligt, altså, at han nødger mennesker, det kan ångan tøyner, bløyva som det gamla. Det gamla, det ikke møyl, og jeg en gods. Men det är bara att han nutcha som är hon så karst och som vi dödler oj och som är jag och nöjsne. Ja. Så här är näka som jag vill nämna kärlökans enternutchan. Tog hända ner enternutchan för fram och jag och tog att kärlök går sig uthält och görs nockara. Vi har antan som giver nok ner alltså. Rambra 5:5, ja. Så vet som to hever, när kan säga när jag kommer till. Så det har du att säga? Ja. Ja, det är faktiskt äckligt fascinerande. Ja. Det må man säga. Och i morgon så läs jag ur Apostlagärningarna 13. Och här är det kan kanske ta ut här som han Paulus stendur landshoutingan, som Paulus og Barnabas fyra her, og han tås evangeliet via han. Og så sett her fram vi Elymas, at Paulus just han blindtana, tog at han stender mot det. Ja. Og så stender at ta landshoutingan sa hetta og i hent heie, kom han til trygg, og så det en sånn setningen, og han undrar ju størliga av lærer herrans. Ja. Og det faktisk det som germonen og i ødlåna, det han til lærer herrans, som ikke en dekningsleise tjekker, men som har fotland dekning. Tog læreren så gå. Og det denne måneden, og hvis du så færre atter til at det her i 32, ja, i Salm 32. Og her, nästa vers her som du les, jeg skal lære til og vise der veien ut du skal genka. Jeg skal legge til ravi at hitja av det. Og det ta nutja. Det lære herren, så. Men det som han sier, hei være åren, og som det gamla, han sier, være ikke som hester og multor, vi ikke vidhava. Prøye tarra teimar og boksl at tvinga det vi, annars kommer det der ikke nær.
Och hade här så här spelar versen här akkurat månen att du nutcha och det gamla. Ja, det. Ja, ösne tar jag vill läsa att läraren samsvarar vid godsatta. Ja. Och det är näka av samma aldrig i mån och livet. Läraren och hon viskar övåt tar en samsvarar vid godsatta. Och det är det samma vid milt svärd stilla bräge. Att ta nöjtet ut det. Så stilla det. Ikke bare breiene til øren, det har du ikke kontrollet, men til det selv. Ja. Og som oftast øyne til hinnom, som kanskje har sagt noe som han enklere, eller som man skal si. Ja. Ja. Og milda syndikker vi ødelen kunnet da. Herren her, sier Anna. Og samme sinnelig er jo i tikkene som vær i Kristi Jesus. Ja. Og det her milda svære, det kan faktisk bare komme. Ja. Det kan bare komme fra honom. Det som bare grøyer og djevel lov i veisen, ja. Ja, i grunden så ble det ikke noe vereløg. I måned lov for en det som jeg skriver om Braun 12-8. Eisen ble en vereløg. Ja. Alltså det här att jag använder till kontor vi miskongods alltså bra att bära fram likam tickara som livan i höjlagt gott ett amlet offer. Ett antal augustiskan tickara. Och jag var i grunden inte helt gröjer iver att mot likam att han var kommit in och byggva hela andan och var bäge livande och damlet offer för gott alltså att bära fram va. Så han säger sin sättning att han som gott finner nögt sig med oj det är gåva och det damlet av folkkomna så det är det som är aktuellt i livet och chocken David. Det ska ju det nutcha skapningen. Det är så akkurat det. Ja. Och hvis vi så säger att det här att det vers som du läser i Rombrand 12:1 att jag använder det till att pröva miskungods att bära fram likamtickare. Och till säga att vi faktiskt välja kvart liv välja vi ska komma till uttryck och i akkurat likam, ja. Det är så känsamt att här tror jag att det är väl lätt att gå till toin att välja. Ja. Alltså han lägger allt pura klart framför det som han önskar livet ska vara, men att välja till Det är akkurat det. Ja. Det. Ja. Och för oss som tycker av Jesus Kristus så är det här möjligheten han faktiskt han enaste rätte ja. Till att han bor i oss och att han släpper fram ett tjockorna. Och till att tycker jag så ligger ojast här vi att bära fram likam alltså. Till att är lätt bjå han säger att det är runt sig bjå tog limer tickar fram. Ja. Som tjänar rättvisarna. Som tjänar kör rättvisarna. Och det är så akkurat det ligger att vi är syns inte att ju så snällt alltid vi är snär att vi tar att ha väl här. Vi väljer själva och vi tar vara äckliga kraftiga uppfordrar till och i brön till Paul sälja Rombrand kanske till att ta det rätta väl här. Tog han säger det här klart och tydligt i Rombrand 8 att låta vi hålla släppa roa ja men det är bara det. Det kan inte göra lov att la kvarst till någon själv eller till någon annan. Men anten lov säger han. Ja, det är så tydligt alltså i påskapen. Och detta vers i 4 Korinthierbrev 2:16 att kvar är känt sin i Herrens. Så han alltså till skulle kunna last Herrarna. Men så säger han vi har sinne Kristusar. Ja. Alltså tar vi också som sinne Kristusar och i åkorna. Så skulle det inte vara så torrfört av allt. Det som har någon lycka, ja. Nej, det borde inte vara. Ja. Nej.
det borde ikke være, men allikevel det et liv som vi brukar faktisk alt okkar livsstyr på at lære, at kjenne og at bruka. Ja, varst du. Og det blir bedre og bedre. Ja, og jeg tror at jeg tar i årsøk, så lika mokkar øyneste offer vid øya ber Herren. Altså, da ber vi til honom. Ja. Jesus ber meg sjalvan, som sanger sier. Ja. At du nu øya med kan. Ber jo det jo over til som vi blå med vanna. Så til rettelig damlet. Ja. Og hovtekande. Men det som så, jeg føler, jeg vil undra meg i morgen, det er flere for jeg vil hukse til kjøkkenene, det dette her at mildt svær stittlar breie. Og dette gjør som grøtt. Og i grunnen i fakra sablauma, at jeg var nekvåptidsen og skjauter til beg og annet. Og så lette breien få valgt det, og ta i sak og så reende til å være. Så ber jeg Herren om å vise meg veien, og jeg skulle genka. Så han kunne lette meg råd, akkurat som at det verste sier. Ja. Og han var skjøtere svære. At mitt svær stittla breie, men ser han til årvek og røye. Og så vil det lukke som sier at dette klarer ikke. Altså, ta i et eller annet ganger tvers. Altså, så henter bare dette nesten for det øyneste fyr. Den naturlige reaksjonen. Den naturlige reaksjonen, ja. Og helt enn at jeg var mitt svær, så kom han skjærende i år. Så sier Herren, ja, men altså, du skal ikke hukse om hin som skjærer til, men du skal hukse om dine egne breie. Du er det milde svære, og du gjør dine egne breie. Det gjør at det kvarver. Altså, du skal hukse om det, at det er halte som fær til at til det å gjøre det som du ikke skal gjøre. Eller si at det som du ikke skal si. Nettopp, ja. Og at det er ångat hørt før. Jeg har ångat hørt før. Vi bruker det som oftast bare hvis øyn skjærende vi med, så svær jo natt. Og så det hentet reaksjonen i gang, som bare kan, ja, han kan vente seg vekk og røyma, og ikke vil jeg komme til å ta. Det ble en 30 mål, og det var nettopp hatta som i morgen, det var så glæver fire at nei, sier han, stittla til en ekne og breie vi mildt og svære. Og først og fremst han sier det, som jeg opplevde det som om han sier det. Det akkurat som i Rombraun, og hoksene for hver jo akkurat for gjøre. Og så svart det noe mer akkurat ta. Nei, sier han. Det er en ekne breie som du skal svære av i Milton. Og i kvakk vi. Det omgang har snakket en annan sida mer. Men nå har Herren lagt meg råd. Vi ikke av det, ja. Ha? Vi ikke av det. Ja, vi ikke av det. Og hva skal han så sier? Det synd i halt. Det ikke bare, vi bruker det uttrykke at det synd i Daniel. Nå synd i Daniel. Så det et eller annet som gjør til at det synd i Daniel. Men det synd i mer. Og det kan også være synd i mer tog. Og han sier ikke til at det var synd i mer, men han sier til at det synd i halt. Ja. Og det jo så omgatt for vekkat. At da jeg begynte jeg så til at det var virkelig synd i halten om. Da det var fattelig vekkene sine synd. Så var det virkelig synd i det. Ja. Og det sånn som tankar. Ja. Men jeg vil ha befriende tankar. Da så sier han at du stender ikke skuld til halte som til at du skal leve til halten. Nei. Liv i andan, så
så just du inte värst kallsens. Alltså så folk förr till Atlant som jag har vid här och ligga med toinen. Jag gör. Ja. Det faktiskt öde einfalt. Men så är det att välja det rätta. Ja. Ja. Ja, nettopp, ja. Och ja, vi tog öde ofta så särskilt vid andra vid som har kanske inte knappt temperament så känner vi andra sådana fria folk som Paul Ferre och andra. Det måste jag säga. Och så huxar vi bara jag haft det inte det var sån här. Men väl är faktiskt han att självt ta stuttlasta frialigaste människa. Det har bruk för hela antans nerver och hjälp och ja. Så är det ja. Ja. Det är ganska lättare på vissa matar men jag ser så nu att han har några år gossar att stuttlmänniskor har ett eisen vi att köra in efter och i sig själva. Du särskilt inte att anlis utrystlån. Men det då har väntat in efter det. Ja. Så det är vi får inte just vi nära utan vi också själva. Det är bara så. Vi kan inte övervänta någon öron tarra milda sinne att jag så. Men det björs det heller inte. Nej. Tror att vi där ju finns det. Ja. Han har givit upp det till hans är. Ja. Och så nu kommer jag tänka om mig för när det var tillkallat. Jag skulle inte vara här men det var en eka som har hänt. Så en tjunon och han som är görsta var ösning här. Och så var det, men jag skulle inte vara här. Det skulle vara en annan med över, men alltid att han inte skulle så var jag byarna. Så bara man att visste det inte vad det gick in till. Ja? Och så kom det fram att det var rättligt allvarligt. Och jag kallade det bara in efter. Kallade allt in efter. Det kom bara till fram från öronpasten och inte från henne. Mm. Och det är så stark avvirskan att han som är A-kartor, att han säger ja, till Jordan. Jag ska bara lägga mig ner i golvet och så får jag titta och tracka inte dig, tracka mig inte. Det är det extra reaktion. Ja, man inte det. Ja. Och så lyckas som inte det att ta upp. Jag inte jag lyckas som. Jag blev inte närmare att ta sig. Och jag vill inte så inte säga något. Tror jag att vad skulle jag säga? Men så var det här inte sett sen Leo och på en måte så ja, så ganska det var hjärta vet du som har sagt då. Men det har inte livet. Det står så rimmar fast alltså. Och så ringer han personer som hej liksom första säsongen till morgon natt och spyr mig kan komma att visa sig att den har inte gått. Så jag tycker vi att det inte är gott. Så för ju visa igen till personen snackar vi igen. Ta kom nätt bara fram som till sig och Jan. Mm. Att köra din natt. Ja. Jag körde bara in efter. Och jag var vart alltså. Jag visste inte tärt. Alltså, hvis man sitter vid en sån benämnelse, ja. Ja. Og så personen skilte ikke til at jeg kom til sitta så rævlig og snakke om så tøttinga mye vi ikke efter, som hadde gjort sånne kvanskeier inn i Løyvisa, i sånn tjonen. Og det så ut som om det rørte mye, sier jeg som person. Mm. Så sier jeg, det gjør det da, sier jeg. Det rørte meg rettelig an jeg. Han personen, han er en sjuka kone. Og han tar ikke lengt at han. Så det rørte meg rettelig an jeg. Og så det neste, at det var bare det som de søtte som kom fram. Og konen sier ikke, men hun sier alt. Mm. Og hin sier ikke at de bare skulle ikke seg gulv, og så trakk av det. Det var jeg sett. Ja. Og jeg helt til at det var ikke stand og en ratt.
hvis han ikke kom fram og kunde se at det som han är. Och det lukar som faktiskt inte räcka. Det lukar väl, ja. Men så kommer dessa personen att man mer till för ut och säger du må komma in att be för mig. Det som ringt till när kommer till sen. Ja. Jag säger ja. Ta vill det John. Och ta prostitution. Att han bönen, Ja. Ja, det gör det alltså. Så på en måte enda det öliga gott alltså. Det blev så att hin pastoren tog sig av till pastoren och så kom en annan att säga att i samband vi till att få ett uppkörst en annan person som kände till vidskiften och det blev uppkörst en morgon, en sånn morgon. Her konan og mæren var kjastet, og vi bæger, og så de bæger som hadde først etter fram. Så spørt oppkjørst. Og alt enda er godt. Altså, heit å vite. Det er så, det er først for konan sier nek, tankonan, som tjatt og mannen som sier sånn ek, va? Och tar röst konan så tjatt och mannen som det var omma. Han som började tracka alltså. Ja, och för iver och tar båar halvfänt. Tar jag tror det var väck. Ta väck. Ja. Det kom många till. Ja. Det är fantastiskt. Ja, det hade inte kommit in. Ja, det är nämligen det. Och det är bara Herren som kan lösa upp. Ja, det är bara. Och det är inte värre hvis inte du har bjöd ett likan fram här till Herren. Nej. Det är omöjligt. Ja. Det är omöjligt. Det är grunden lösningen. Alltså, du spurte det själva nattarna. Alltså, vad blev det av? Alltså, det är lösningen värd den rätta. Det är god han som löser upp. Ja, kvart. Så är det som de kan inte göra. Det är akkurat det. Men det är det som ligger i de fullgjorda versen av krossen. Ja, men det är ju borgar för ödlorna. Ja. Att faktiskt en sån tropläge, han fick så ett rätta avlopp kan man säga. Ja, akkurat. Vi har färra handavägen. Ja. Och hvis du inte får handavägen, ja men så blir det ångat lost. Och så är det kanske alla helst bara västna. Blir kaltare och mittlen så falskene och större avståndare. Och tvär sättningar är någon Sanchez säger att anken synd som han och fyra djävor och anken nej här han och hjälper. Alltså här spär sättningar är en Sanchez. Anken nej han är fyra djävor och anken synd som han fyra djävor. Och anken nej som han inte hjälper, jag hjälper alltså. Ja. Alltså. Ja, det är alltså nog tog att det är så och med det är viktigt att vi blir via kungjera Jesus Kristus. och tog han är lösningen. Han är den fullkomna lösningen. Ja. Och kanske ofta vid vilja, jag vet inte vad jag säger det, kanske Gasser har sagt, vid vilja suttja teetjena, alltså ut i ytra, att lik kan bli frukt och så. Ja. Det är ju en standard att vi har vittne till det. Men en slik händning som att det här är att minst lika störst under och lika störst teetjena. Ja. Det är grunden alltså, hvis du huxar om mig till att det synd i halten och så som jag upplevde det att ta vid Bayer och ansmatler och att han entertog att det här några ferier och körde med ösnet han böjna att säga till synd i halten någon och så här i åren bräje tess kunde ögnans milt och år mojne stilla. Chatt här. Alltså för mer är det problem. Så är bekvämt här jag ju det. Men att det som alltid här är att vi kan bara mojne år stilla.
alltså helt otroligt alltså. Och ta milda Sverige år Jesus är. Ja. Det är år Jesus. Ja, alltså. det är. Ja. Och det blev så stilt. Det var en sån morgonen och solen för Akea center och kom fram och allt spalte vi alltså. Så och stått lite attra vi akkurat till bergheimen och allt det där. Uppleva det var så mycket. Och ett liv. Ja, hon får så han konan så att man och så han så att hon var så sjuk. Mhm. Men det livet och allt går. Allt är gott. Ja, allt är gott. Ja. Det är. Ja. Lossnare dyre, syns jag vid. Ja, frälsare kär. Ja. Han lossnar, han kommer lossna. Ja, han kommer lossna. Ja. Och så kan man så säga att jag stilt och jontran alltid lika mycket. Jag syns inte i hjärtan och för gott alltså det. Det man är alldeles uppa. Du nämnde det ju annat. Jag tycker att löjve, ja. Ja. Så vackert. Och hese løysal år fink og lika mot og sin kjenslig hjertan for godt, ja. Og det som streg meg, det var år Kristus her. Jeg har alltid tann brøytingen tatt og leser år gods til sannelig, innerligt og størst. Men så kommer du ut i bravene, nå finner du år Kristus her. Akkurat, ja. Ja. Och det är monra. Och det är årens upprissna. Ja. Sikra deja och synd och skam och spott. Det är årgods, det är ju eisen gamla sattmalen, det är eisen i årgods. Det är eisen i årgods, ja. Men då det kommer till år Kristus här, då är det inte den gamla sattmalen. Nej. Då är det bara ta mycket. Ja, bara den. Ja. Då han alltså han döjer ju faktiskt ta gamla sattmalen bort från. Ja. Han vi är uppfyllland och att ta allt av sig. Så att här är det inte rockna vi långre och det är det som vi ofta som tryckvante eller som människor hela tiden eller tors först vi att skilja. Och att vi blir vi att rockna vi jag också om det nu mer när det kort in efter det kommer jag samma med det som vi har framme i morgon sändes ja. Vi blir vi rockna vi att ja men alltså gott nog allt jag uppgjort en affär men ta igen och ge och skrift åter. Kvar ska det noteras då? Kvar ska det föras och skrivas upp och minnas då? Ja. Ta för skämmas det. Ta för i grövna. Ja. Som tar med verkligen. Ja, det är ju färdigt här i förvägen. Ja, färdigt. Och det här var vi ett öla tors för att vi är skilja bäge för jag egna vi kommande. Ja. Kunde ha öla ringt via 4G och självon. Och har ringt via godtaga till att vi ofta kommer halta vi att komma vidare. Men troublation talk är ganska akkurat han. Ja, vi blir vi att akär och själva. Ja. Och stein fyra att ta emot till fyra geving som Jesus Kristus gav sitt liv för att vi skulle få. Och ta ju vi hava finns det själva ha så öla neck lattar vi av fyra år. Det är jag kan bara säga för mig jag håller det är vanlöst av fyra år. Hvis man inte är fyra given själva av honom alltså av Herren. Ja, och så han. Ja. Så fyra. Ja. Det är det inte svärst. Nej, han säger att här i Jesus 4 han ändrar vi tog att fyra kvar ören ens och tid själva fyra givna. Ja. Ja. Så allt det här hänger ölan samman. Men hvis vi nu flyttar synder in närre Herren och vill jag fräckna oss att alltså hur sarst det på att därför så är ju allt tids under 8 av Golgata. Ja. Och det kommer långt till allt. Bäge tatt och nutoj och framtoj allt är lagt under.
ta notcha. Ja. Det han säger här som är värre morgon och i Apostlagärningarna 13. Ja. Paulus han teker faktiskt då Jöknu gänger söv i Israels och i högspunkten och fyrdämorna för jötnon och i synagogen här. Och så av han så har lagt allt det här framför där och han säger vitt dig att ja han säger här i vers 8 i kapitel 13 så skulle tid ta vita tid män bröver att vi honom alltså vi Jesus är very tikkon kungjort fyra djäving syndarna og fra öllum som tid ikkje kunde vera rettvisgjørte fra vi Moselo, verer ui honom hver tann som tror rettvisgjørte. Og nå har jeg nesten hva stekka vidt det, men det er ikke visst om kanskje gosse. Ja. Men så at han sier at her, at så ikke noe til at ikke det som sagt ikke profeten og kommer i vetikken, ikke vannvirere tikkere og omtrust og være til ønskes, til versk Jerry er herren som talar. Versk Jerry er døvun tikkara. Og så sier han, versk som tid ikkje høttu tro om onker seie tikkum fratøy. Akkurat, ja. Ja. Og hva er det her verskje? Jo, det er akkurat det som han har sagt her framan undan, at vi Jesus er ved kunngjørt okkom ötlom, fyrirgjøring sintana, og så til at ui hånd og vir kvart han som tror rettvisgjørter. Og jeg vet ikke om nærkant jeg har sagt det så beint fram som jeg gjør det her i morgen, og for jeg sier at det nå, at han som rettvis gjørter fruer fra synd. Synda fruer. Annars man ikke rettvis. Nei. Annars man ikke rettvis gjørter. Og her det ofte at det kolliderer til åkken vi at Gud sier rettvis til jeg trykker Jesus, men jeg vet at det forskjellet ui Jesus, men hver det? Ja, hver det? Det i likan, det i holden. Ja. Det som faktisk bare bort av Golgata. Krossfest og vi honom og færre i grøvna vi honom. Og stå ikke opp atter. Synden stå ikke opp atter. Nei, det kan hun heller. Nei. Hon är inte ävnen i Ösar att röjsa upp att. Nej, det akkurat det. Och god kallar han inte framåt. Nej. Och sen ett annat vers är i Ortoch 9:25. Det som min hovvaka vi huxar om. Att det är hjälpt mer i systerne. Det som min hovvaka vi huxar om bäst till vinning. Men bräje, allt bräje, bäst till te. Eller här så så att sätta upp. Ja. Och detta vid över hovagavor. Anke kan vara hovagavor det illa. Det kan språka år. Nej, det. Må det hova ytterligare. Hova ytterligare. Och det är nog stått lite att det är såles. Ja. Og mestelig som dette verset kommer vel vi til hovagavur det. Men det var akkurat så takk ved den øyne dagen, den øyne vikene, altså, at kommer tjøkkene til. så kommer jeg til. Det som en hovagavur hoksar om, lager bæst til vinning. Minst det, ja. Og alltid, nei, det bare det, altså. Ja. Det är om metalliga märset vi år gods eller år kryssar så räkar han. Det kommer in och i där omstöver som ingen annan röker. Du kanst inte vi människa åren alltså ronnen upp av människan. Nå in till det, men god klarar det vi människor att nå in till det. Ja. Vi alla den. Ja. Att det är helt en standard. Tog alltid självor i det han nu. Och i fröstingarna är det helt öronslä ända när det över fyra. Att det är omätligt som det är gott nere och ger. Alltså. Och så har det verser som du säger. Jag ska lära till om vissa tar vägen och ska gänga.
ska lägga det ra vi hitcha till Salmon 2:38 vi hitcha till. Och det är akkurat som nu så att jag har en vänta så här han bannar på att han ska inte så hitcha han som så atler alltså. Så ska han inte ha. Nej. Och så ändå tar han då för chatten den här och fan för och att han kände inte Jesus. Alltså att det är så. Och Jesus han hukt ja alltså. I så tjäns egen filmer som vill det. Han var ute och grät på sle alltså. Fullständigt smälta i oss ner. Han hukt. Han sa mig alltså. Akkurat. Ja. Och det är helt varmt och sånt att det syns att den sån. Ja. Så körde han fakter till alltså. Han sa mig och så. Och jag tror vi är i livet alltså. Han har hört det reagera. Han levde vi ut. Ja. Han levde vi ut. Ja. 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 Han var helt en standande alltså. Ja. Ja. Kom till sorry. Ja, det stod till vid Ejas här upptökna av YouTube. Ja. Han synger, här synger han det här sanchen. Ja. Det sa han i tro och i livet. Jag har den synsa i kyrkan och här av stranden där inne som vi check va. Stod så högt upp och det var en botche till mamma och jag och Nyström som var det grävar då. Här var han som var där nere och jag hade bestämt att det var skärman till chips så han var och knappt blev han och för han och synsa. Jesus lampe Guds sa. Alltså det. Att han stod en halt nere i gärna och så han gär roman för och vi tog ner i över. Sträng mig upp alltså. Näck falkast. Ja. Har ordentligt lustat alltså. Ja, han var äckla livande personer och äckla lycka till. Ja, ja. Han tog det akkurat av er. Ja. Ja, han blev byen till kak vid Barstal alltid, strandarna. Ja. Och ja, och en tredje att han ska alltid halta mött. Så gav han då, ja. Ja, jag ska också läsa Lester, säger han. Sån marken, ett marken. Barstal. Barstal. Ja, det var det. Det var väldigt damlet, ha? Ja. Ja. Det är väldigt speciellt alltså. Det är mest Herren är här, no? Ja. Jag husker om att jag är här och i Rombrand 4. Att det är ofta tid till. Det kvar i skriften Abraham tro god och det var räkna hon till rättvise. Och så säger han att han du viskar hon och ver löne räkna inte av nøye, men som näka han eiro. Men han du inte viskar men tror av han som ger hin og godliga rättvisa. Ja. Hon och ver tryggvansara räkna till rättvisa. Ja. Och så kommer han åter in och här och Psalm 32. Så läs prisa ett David till människa salt som god tillräkna rättvis utan värska. Och Rombrand är så sticker helt den här är från 5:e kapitel ja. Att ta ju han nu häver just och syndarar och godliga rättvisa. Hur många mer ska han så inte halt av fram alltså. Jag viska oj och Det är lika. Ja. Och lära vi han släppa viska så viskar han. Ja. Og jeg vil faktisk si at jeg ikke lærte noen stekke av vid gjerne Så det er alltid det er kanskje den største frestingen som finnes da. Ja. Det er stekke av, så man har gjort akkurat feil. Ja, jeg kjenner faktisk ångan som har livet feilet frukt, så gjerne frelse degene. Ungen gjør det. Men det er ikke det samme som man er overrettviser. Så man blivit rättvist gjort en affär för alla. Och tog det faktiskt det som vi snutar bei och själva och faktiskt stjäla från gode. Det är att ha vid omskilt och vi och feilen. Ja, nu kunde vi inte. Nu kunde vi spjå och fram och nu kunde vi inte chatta. Nu kunde vi chatta. Ja. Jag har ett år att säga vi ankrar men
kan alltså ett land tanke om att ge vårt eller vad det ska lycka men vad ska vara. Ja, det är otroligt att det är fruktfyrt där. Det må jag säga. Så då är vi inne här i morgon. Ja, alltså det blev så underliga livande firma i morgon, alltså att här vi rätt och stjärningen, ja. Ja. Det är att vi rocknar i syndafrui. Jag vet inte om jag har hört näkran ordla sagt så ettertrykkeliga i samband med rättvisgjerningen. Og tog at annars rättvisgjerningen til å være rättvisgjørter et øyelig, ja, man kan godt si at det er et tungt uttrykk som kvært merker til å være gjørter rettvis. At være gjørter rettvis å være gjørter syndafruer. Ja, men det tror jeg at vi er fatt av noe. Ja, sjåvant det det. Altså, en nødføying. En nødføying, ja. Av hånden, altså. Ja. Akkurat som Jakob sier da, i første kapittel, 16 og 18, at gav gava, sier han, og at folk kommer gava. Åman fra, og kommer nye fra ferie løsene. Ja. Her som ikke er brøyting etter skiftende skutt. Og så sier han i Arsan, tog etter vilja søgn og fattig han okkom i sannløksåret, så vi skulle være fromgraver skapning hans her. Ja. Og fromgraveren er Kristus, det vet vi. Ja. Så her vil det jansett, altså. Til akkurat det, ja. Jeg nevnte det alltid anerkjenting det som Joseph Prince sier. Det var faktisk et røykjerå han gav folk til å legge av røykja. Og det var utflest det her sista versen i 17 Korint 5. Ja. Her som vi jo vet at tog Kristus samt og god heime ved seg sjølvan og tilrokna til ham ikke synder tarra. Og så vil det ta senter på i sted Kristus, så er vi god i amen til vi okkom, vi bi i sted Kristus, er vi satt vi god. Og så heter her, han som kjent ikke synd, gjør det god til synd, fyr okkom, fyr at vi i hånden skulle være rettvise gods, og så sier Joseph Prince her, at en ta med og teker han god, si harst at jeg gods rettvise i Kristi Jesus, ja. Og jeg også, og han knytter sammen her, altså han som kjente ikke synd, han var rettvise, ja. Gjør det han til synd for okkom, fyr at vi i hånden skulle være gods syndafruje. Ja, altså. Det er det han i verden sier, da. Ja. Og så det holdt en standande, at alle er i øyn og skapning. Ja. Satt opp på i Kristus. For god. Ja. Så det blir til at føra synd inn i Kristus. Ja? Det er Det blir til at du først har føra synd inn i den skapning som god du setter i Kristus. Ja. Nei, det er akkurat det. Og her ui ligger det, og ta vi suttja det, skulle halda fast ut da. Ja. Det til det beste vi gjør i måter flashtingom. Altså, halda fast på verløyk. At det er verløyk. Ja, halda fast på at det blivet gjørt rett, hvis blivet gjørt skynda fruer, tog at jeg ser Kristus veien fyrir meg, og risnan opp at det fyrir meg. Ja. Ta jeg har sett her, ta det faktisk helt ikke torsfort, jeg halda fast, vet du. Det minnes hvordan jeg svinga i atter og fram, til å være alla tøyene opp og nyer, altså, til å være, var møtene gå, ja, så var jeg gå rett. Men var det lengt om mittel møtene, så falt det ikke gå an, det kom langt ut av vikene. Men nei, til å være visst, altså, i unge dag, ja. Og jeg skal ikke undre meg til nek som kjenner til atter, ja. Men jeg ser etter, det er som Herlo synker om. Jeg synes ikke Guds lampa. Jeg synes ikke til at man gjør det rettvis, gjør det skynda fruer, tog at Jesus Kristus døg for meg og reiser opp for meg. Det er evangeliet, det er den glede bådskapen. Og det har vi talt av frem av livet akkurat kristne liv. Det er, altså... Det er å la mest til han spek for santa, og han mjuk løyka, og ta for viser inn, og i løy i Kristus. Ja. Ja, det er helt en standard.
Det är inte vi tar att göra i allt med vara. Slett. Det är bara så löst gjort det god. Han kunde inte göra det utan det var fullkomligt. Alltså. Så fullkomligt gjort. Fullt gjort. Ja. Efter hans vilja. Så. Akkurat, ja. Ja. Det är allt vi synd och det var ju god än Kjessnøy, men det var ju han som kom in vid tog. Ja. Ja. Jag vet inte, du är också anledning att säga att det här. Nej. Jag har också vujar här om att det här Lövetjåkon som börjar så fantastiskt. Ja. Och vi är lägen ända då. Och i samma dora, gott, fullkomligt, ja. Så jag att han som har börjat gott verk och han ska nästan fullföra det till det Kristus där. Ja. Och här, när jag kommer ihåg som i 4 Korint kapitel 3, ja. Han talar om sig och Apollos att här är samverska med henne. Og så sier Paulus her i vers 20 at etter tog nøye gods og i mer given, her vi som viser byggemaster lagt grunderna, og annar bygger av henne, men ein og hver sutje til hvordan han bygger av henne, grund kan no ikke letja enn henne og i løgter til Jesus Kristus. Men, sier han sier, nekar av hesa grund bygger vi godle, silvere, dyrunstein og treje, hodje, holme, så skal komma suttjas hvordan versk, eins og kvars dævren skal vise til, tog han være åpenberar i elde, og hvordan versk, eins kvars skal eldre røyna. Ver versk jo ein hev bygd av grundene, standande, skal han få løn, men ver versk, eins kvars brent opp, skal han misse henne, sjølver skal han tåra frelster, men som jøgnen eld. Og dette her kan virka nok så reande, hvis vi ikke suttja sammenhengen ut i, hva det for en eldre som han tåsar om her, og det interessante her at vi da finner framlagt her imisk byggematerialer, og her først gull, silver og dyresteinar, sett opp mot treje, hodje og holme, og det vet vi at ta eldrene færre fram vi færre jøknen en bygning, så alt hatt det her at tre hodje holme borster, med silver, gull og dyresteinar, til tåler hentene eldrene. Og tog likstendet det faktisk opp til okken sjølve, hvordan bygger vi av disse nøyene som går til giv i okken. Og hadde ikke vi å gjøre om vi, så sier han, vi er frelst på den ene det eller ikke. Så det sier han klart til, at sjølver skal han tåre frelster, men som jøkken elda, til å si her er ikke etter. Her bare grunderleie kommer, jeg har bygd av Kristus, og det er etter. Det er nok. Og det er nok, ja. Men for jeg dør med det han, så ønsker han at vi skal bygge vi silver, godtlig og dør og steinene. Ja. Og til det som hans endamal, vi okken her, altså. Annars kunne det bare tid jokken hjem. Ja. Så kvarst. Han sier i vers 16, vet at det ikke at det og tempelgods, og at andegods bor og i tikk. Vet at det ikke. Ja. Og i kapitel 2 har han sagt at det har sinne Kristus. Ja. Så her utrolig. Ofta venter jeg atter til Apostelsøvna kapitel 15. Ja. Det som Paulus sier her og skriver til deg, ja. Rombrau 15 Rombrau 15, ja. Ja. Og han skriver sånn ekver, men han sier i vers 13 først, at godvälnaren fytlet ikon vi atlar glede, atlons frie trønne, så til kan være røyke vevne vi kraft til antans. Jeg har i øyne sjalvårt av fotloviss som tikkom bra møyner av tid, av tikkom sjalvån fotter av gosk, filter vi atlon kunnskapet, fører fyrir amen av kon annan. Ta har vi fyrir en par skriv heldur djarft til tikkara, fyrir attor at amen av tikkon etter nøyen i mer giv. At det med den høytningarna skal være offertjenere i Kristi Jesus, og i tjener som prester i evangeliet gods, for at høytningarna kunne være offer, og i lykar hånden halka vi høyle andan. Ja. Halka vi høyle andan. Ja, det akkurat det. Ja. Ja.
Vad är det som ger ett tempel till ett tempel? Nettopp. Till han goddamer som bor ute i. Ja, östne vi för att det så någon kan bra kom det så grejt fram på bibeltavlan just kvalt det. Nettopp det här och kapitel 2 har det stått där. Han talar om det här att aldrig näkrant i vers 5 kommer vi smikrande i åren som det vita och i helt vi skalka skjåle för i havsjuk och gode vittne. Och helt det inte sagt vid ära från människan. Kvart från tickon eller från öron. Till att vi som apostlar kryssar välkomna kraft är. Och så löser han det kostar komma. När vi var och milter med tickaren som över och flövar på sin och bröst. Så var det också av hjärtans kärlek till tickare glädje. Att ge att det kan inte bara evangelium gods. Men okkara egna løyve vi, tog tid var varner og konkärer. Så minner han det jo, hvordan han struttest, og han vil ikke äta, han tar arbeid for ikke å være noen til bidre, ja. Så sier han, vers 12, tid vittne, og god vi, hvordan heilavor, rattvoisor, og avlastande appor okkara vær mittel tikkara som trykva. Samleis vita tid, hvordan vi anmynte kvann og ein tikkara, og så fægir bøtsøyne, og løtte tikkana hjärsta, og vittna om fire tikkon, og så kommer rett her, at det måtte liva gode verdia, som kallar tikkon til røytsøyt og dårtsøyna. Og så endrar han vi hesson åren at og tog takka vid oss utan oj all gode fyrir at I år gått som vid prätgav kom til tikkara. Tog og tid vitt og ikke som menneskåre, men som åre gods, som til sannlige øysen I til viser øysene kraftsøyne og tikkon som trykva. Til øyla merslavis løt noen, tog jeg at alltså kvar bekymringar och kvar det är allt. Det kommer slett in i tankar kanske. Nej. Ja? Nej. Nej, slett inte. Det är akkurat det. Det är fantastiskt. Det säger han också i Malakias att det är samtalan eller talan som är om Herren eller. Jeg har også hokst om det. Vi har noen tanker som jeg omgatt jeg har hørt noen sagt. Altså. Hvordan man utelukker alt dette. Det er trivielle løyvene. Det blir ikke dansk år. Det er trivielle. Ja. Det gjør så ofte. Han sier her i Malakias, ja. Att folkasla, tror jag och halv, att folkasla skulle pröjsa tikkon, luckily. Då landtäckare ska ta över inte sitt land, säger Herren, godeskäran. Och så säger han att det är inte sitt land, och så säger han först några år om något annat. Och vad det säger själv, ja. Men så ständer det här. Ta tala av dig saman, dig som öttast Herren. Og Herren lustar etter og hørte til. For I Asjan hansara var skriva minnesbøk om dig, som öttast Herren og hokks om navn hansara. Og tant det I utenne versmot, sier Herren god til skærarna, skulle teg være åkne moin, og jeg skal spæra teg, og en som over spærer sånn sånn, og I tjener hånden. Og ta skulle ditt atter så jamon inn I rattvis og inn I godleis. Alt det som tjener god til du som ikke tjener hånden. Men dette øyla merslet vi snær. Han skriver nu til sida. Og taler sammen. Og etter sarrana. Ja. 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 Og at det så til som det gamle sattmål enda vi. Ja, ja, som han enda vi. Ja. Ja. Så den gamle sattmålen så av honalig dette her. Som de funnet på Arne, det leste ikke han. Han sier her at ja.
Han snackar om touchen här, men jag att man ska läsa det. Nej. Det satt och inte spurs på sig att tjäna gott. Kan det vi vunnit vi aktet råden eller baven hans så. Gänke ser ju på när för herrans godseskarna skuld. Nej, vi pröjsar in i hockmed vi och lockali. Så timon går upp efter som livet godlös. Det första god och släppa åres. Och så är det att tala sig om hans ja, det smöttas herran. Ja. Vi är nog kommit ändan av hela käntelsen. Ja. Ska du begynna på en av Jakob? Ja, gå färger tack för det att vi att slippa sitta här och låt. Och samtala om ett folkgjorda verk. Och så då i ögonen och kvarjon, jag tar inom bötnen, jag vill göra det så folk kommer, att det bär inte till, att det är missfärst. Anken som jag tror i Jesus kan færa fortapt. Og herre, skalt ta jo i ta, så var at lov vi ikke sværer til, og i manna egen, så sørst det tog et baden, folk kom jo til en ekten sånne. Herre jo god feir okkara, tog du ser okkara i hånden, atla togina. Han tatt smäver okkara for god. Han han som sendte i alliantan, at være ui okkon, og som skriver stenter, at han pantren om arv okkara. Han innsiktlig om til at vi skulle komme her som til over attlokkene komme, inn i dårdene til tøyen. Og vi undrast og gledast, og i tøyne staur og frels, så signa du akkom tru som har sitt her i saløtna, og signa alle hine som og til verska og i hesson verske gau fægir, og leta etnast at mange kommer kjenna til jøknum til kjendingar som vera og og gjev to og god, at æsne tøyne bad kunne få styrst og kraft til at livet til dård og Det ber vi dig om og takka for det. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet at enda, og vi tror for at takka for jokken, og vi tror Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Paul Ferre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Og som vi pleier å nevne enda noen, så det parsten av Gjerstamal som har vært senter, der jeg suttja av YouTube og kanalene som heter Iktus Sjånvarsp. Og hesten her parsten kommer så eisen her, og han kommer eisen av å være senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. En annen fyr, tusen takk for Jesper.